Välkomna till Svea kanal och utrikes och ekonomi. Mitt namn är Magnus Stenlund. Med mig här idag har jag inte Håkan Johansson som ni inte kommer slippa undan. Vi kommer ha med honom nästa vecka i en lite annan programform. Men istället och som en mycket god ersättare har vi Henrik Sundin från Svenska Morgonbladet. Hej Henrik. Hej och stort tack att jag fick vara med, Magnus. Ja, men det är inte bara så att vi har haft ett samarbete med er förut här, utan det är också så att jag tror att du kanske är den som vi allra helst skulle vilja ha just till det här programmet. För vi lägger ju stor tonvikt vid ekonomi och vi kommer göra det ännu mer från och med nu i och med att du är kunnig på det här området. Du kan väl berätta lite grann om din bakgrund. Ja, är ekonom i grunden och har varit verksam i olika delar av näringslivet i Sverige. Och har sett hur företagandet och människor påverkas av just de här ekonomifrågorna som du pratar om på ett makroperspektiv. Ja, och vi träffades ju första gången på bokmässan för ett par år sedan och då var det just egenskap av ekonom och du var med och då var det jag som intervjuade dig. Nu är det du som får sköta frågandet och vi kör väl igång. Vi har ett eget program. Kan du läsa huvudrubrikerna så är du snäll? Ja, men absolut. Det första vi ska prata om handlar om, ska Israel och Hamas nu kunna komma överens? Har Jan Guillou blivit sionist i smyg? Har Riksbanken sent omsider blivit kontanta med kontanter? Vi har en mjuk landning, säger man på JP Morgan, men chefen håller inte med. Oljan fortsatt billig, trots att Israel landar för att slå till. Hur är det möjligt? Skråväsendet tillbaka. 4 års utbildning för att bli förskollärare. Behövs det? Vilket virke är våra ledare gjorda av? De som ska göra hoppar av och be anställda att ljuga. Här hittar vi veckans svabb. Ja, vi brukar ju ha det och du kanske inte vet om det, men det är inte så smickrande att bli utsedd till en sådan. Jag tänkte ändå att vi börjar, Magnus, med att titta på dagens ekonomiska noteringar som du givetvis har stenkoll på. Ja, vi lägger upp det lite annorlunda nu från och med att du är med här, Henrik. För marknadsnoteringarna är ju lite grann utgångspunkten för vad det här programmet handlar om. Och ja, vi kan ju konstatera att börsen ligger väl lite högre än förra veckan, men det är mest sidledesrörelser. Vi har å andra sidan i USA ett nytt rekord i Dow Jones, så att börsen har inte riktigt ännu gett upp. Vi har också sidledes ränterörelser. De har inte förändrats så mycket i USA, framförallt i Sverige och i Tyskland har de gått ner något över linjen. Vad vi däremot har ett tydligt nytt rekord för är guldet. Sen har oljan gått ner något och när det gäller valutakurserna så har euron stigit något över veckan och vi kan väl nämna bara kort att det är så att man har gjort en styrräntesänkning på 0,25%, en kvarting i ECB och den här fick då väldigt lite utslag. Det var en liten dipp neråt för euron men sen var den tillbaka på samma nivåer. Dollarn har stigit ytterligare från då 10,40 förra veckan till 10,53. Det är så att den har inlett en stigande bana, kan man väl konstatera. Sen är det så att bitcoin har gått upp en hel del. Det svänger ju mer i bitcoin som ni säkert vet. Och
den senaste noteringen ligger på 66 769, vilket är inte så långt ifrån de där 70 som det var ett rekord för. Ja, 73 000 låg det på som mest. Sen är det så att de andra data kanske vi inte behöver gå igenom. Det är ganska likt sen förra gången. Jag brukar också avsluta med de här noteringarna för inför det amerikanska valet då som vi har strax. Och då är situationen den att Kamala Harris har tappat i de här så kallade opinionsmätningarna. Framförallt är det ju viktigt då i swingstaterna där man nu noterar att det bara är i Wisconsin som Harris leder. Något 0,3 plus har hon där, medan i Michigan och Pennsylvania, som då är de viktiga staterna här, där ligger Trump över med 1 respektive 1,5%. Och det här kan man väl säga är, om man är lite cynisk och konspirationsteoretisk som vi gärna är här, så är det så att vi utgår ifrån att Trumps alla löften, han har fått kyssa ringen några gånger och det är möjligt att man faktiskt har släppt fram honom, de som nu avgör vilka det här valet är. Och det är inte de amerikanska väljarna, tror jag, tyvärr. Väldigt spännande, Magnus. Det är väl en fråga och en nyhet som kommer återkomma de närmaste veckorna nu när valet närmar sig. Men jag tänker att dags att börja titta på dagens rubriker, och innan vi tittar på de unika rubriken så kanske vi som vanligt ändå kan lyfta fram lite det du kan väldigt bra om. Vad händer just nu i Ukraina, om vi börjar där? Ja, utrikespolitiken och alltså det som händer i världen, krigen är väldigt nära kopplade till ekonomin, och vi måste nu konstatera att det kanske absolut viktigaste som händer i Ukraina är det som inte händer, och framförallt det som inte händer utanför Ukraina, det vill säga i väst, och vad man då har pratat om att man ska göra. Det är så att Zelensky har ju sedan några veckor tillbaka kört det här med att han har en victory plan, och han har åkt på rundresa som han brukar för att tigga till sig medel för att få det här att gå ihop. Och den här gången har han fått i princip gå, behöver inte ens säga i princip, han har gått helt tomhänt från dessa möten, och han har fått besked både i Storbritannien, i Tyskland och i USA som i princip innebär att han ska så småningom, eller rättare sagt, vi väntar med att säga någonting om det här tills mötet i Rammstein som man då skulle ha haft, men som man nu då ställer in. Och det är ju då en kalldusch utan like, och det är inte bara för Zelensky utan det är också för de europeiska ledarna här som nu sent om sidor verkar ha förstått att USA verkligen har släppt projekt Ukraina i knät på Europa. Och det är ju ingen som nu vill ta i det här med tång. Det ska bli väldigt spännande, och ni kommer få, ni som lyssnar på det här, det är lördag morgon när ni lyssnar. Jag tycker och hoppas att ni vill lyssna på intervjun som vi har på söndag med Roger Richthoff, där vi pratar bland annat om den svenska försvarspropositionen, där man också då diskuterar Ukraina och fortsatta medel dit. Vi är väldigt, väldigt långt efter det här tåget, men nu har de stora länderna i Europa också dragit sig ur det här projektet som det ser ut. Det är bara det att man säger ju ingenting om det, för det vågar man inte. Det är så att det väntar en katastrofal vinter för de stackars ukrainarna. Ryssland har slagit ut stora delar av kraftförsörjningen och man fortsätter att koncentrera sig på det. Mycket talar för att det kommer bli en enorm flyktingström från Ukraina, där människor som helt enkelt inte klarar sig, man har inte värme, de måste på något sätt för att överleva ta sig till oss. Och då, om inte förr, så kommer vi ju förstå att det här kriget minsann
har varit avgjort ganska länge. Men det är ingenting som de här ledarna nu, så kallade ledarna i väst, vill prata om. De har ju nog med problem på hemmaplan och de har bundit upp sig så otroligt hårt för detta. De har förstört sina ekonomier på grund av detta och naturligtvis på grund av att USA då har styrt dem in i det här. Det är ju det man har förlitat sig på. Man har ju förlitat sig på den kunskap som man tror att USA har och som de lämnar på ett objektivt sätt. Men nu när ansvaret hamnar på Europas knä och mainstream-samhällets knä i Europa, då var de bara tysta. Trots att de har sagt att Ukraina lätt kommer vinna det här så länge i media. Men direkt när de själva skulle börja pumpa in mer pengar själva, så visar det sig att de egentligen inte tror på de propaganda de själva spridit. Är min känsla. Det är en helt korrekt beskrivning skulle jag säga. Och det är så att de här marionetterna, von der Leyen, Schultz inte minst, och du har ju även han Starmer i Storbritannien nu, de har drivit i vissa fall de här frågorna, vissa av dem som Macron och även Starmer verkar ju driva det här nästan hårdare än vad USA har gjort, och de får ju stå sitt kast. Det är inte så att de är på något sätt oskyldiga, men de har räknat med USAs stöd, den saken är klar. Och utan USA så kommer det här aldrig gå. Alltså det är inte så att EU ensamma klarar att göra det här. Jag tar gärna upp den här ledaren i Dagens Industri som verkligen är talande för hur långt efter man är i opinionen. Det är så att man skriver så här: Iran, Ryssland och Kina utgör inte bara ett existentiellt hot mot sina respektive grannländer. Tillsammans hotar de den regelbaserade världsordningen. De har blivit vår tids version av ondskans axelmakter som ihop med likasinnade som Nordkorea utmanar västvärlden med såväl militära som ekonomiska medel. Resultatet är en allt mer polariserad och farlig värld. President Joe Biden, han har förstått det här, säger hon. Enligt Frida Wallnor heter den här tjejen då, som har skrivit den här fullständigt verklighetsfrämmande ledaren. Hon skriver också att skulle Ryssland tillåtas göra landvinningar i Ukraina lär det tolkas i Peking som att västvärlden inte är beredd att till fullo försvara sina allierades gränser med potentiellt ödesdigra konsekvenser för Taiwan och för Litauen och kanske Polen i nästa led. Och sen tar hon upp det här med att det är ju jättestora konsekvenser om det skulle bli en konflikt i Taiwan för världsekonomin. Och hon är skeptisk mot Donald Trump som säger då att Taiwan måste börja betala för USAs skydd och så vidare. Alltså poängen är den att hela den här ledaren är skriven som om de här resurserna som vi ska ställa upp är tennsoldater. Det vill säga, det är inte våra söners liv det handlar om, utan det här är någon form av kuliss, någon form av teori, någon form av liksom låtsaspel. Och det är ett moraliskt krig mot ondskan och vi kan inte och bör inte undvika ett sådant, det är vad man säger. Och det får inte förloras. Och därför saknas det då anledning att fundera över om det kanske faktiskt kan förloras. Så det behöver man då inte prata om. Men tänk om det nu är så att det faktiskt är redan förlorat då. Alltså det här är ju någonting som man fortfarande pratar om och man låter fortfarande den här Zelensky åka runt och prata om sin segerplan och man har fortfarande inte en, man har inte räckt ut handen till Ryssland på något sätt för att diskutera en fredsplan, och framförallt har man inte gjort och kommer sannolikt inte göra det innan det här är ett militärt konstaterat faktum på Rysslands villkor. Och det gör att jag tänker så här, Magnus, också att de målar upp den här svartvita bilden som du beskriver här väldigt bra. Just för att de inte vill att någon ska våga ställa frågor. Det här är ondskan. Vi ska inte ställa frågor, vi ska inte problematisera vilka är motståndarlaget och vad har vi gjort mot dem och vilka förutsättningar finns det för fred. De vill bara äga på den här världsbilden där vi ska ställa upp tändsoldater hela tiden.
Och det är klart att de har intressen av det, för de har en krigsindustri bakom sig. Väldigt mäktigt, speciellt i USA, kan jag tänka mig. Ja. Ja, och nu är det så att vi har inte längre, alltså det, allting når ju en peak. Alltså när man börjar att tala för det här och all den här krigsindustrin ska ju få sitt och sådär, då går aktiekurserna upp och vinsterna går upp och så vidare. Men till slut tar det ju slut i alla fall. Och du ser ju att Saabs aktiekurs faller. De vill inte nödvändigtvis, om vi ska prata mer om jag och Roger då, det är inte säkert att de vill öka sin produktionsförmåga. De vill hellre öka sina vinster. Så de bygger ju inte ut sina anläggningar i onödan om inte politikerna kan ge långsiktigt hållbara löften och garantier för att man kommer fortsätta att beställa då krigsmateriel och ammunition och så. Så länge som man inte har det så har man ingen som helst anledning att bygga ut. Och då är det enda som vi gör när vi göder krigsindustrin är att betala mer och mer för samma mängd krigsmaterial. Så där står vi just nu när det gäller Ukraina, tror jag. Och man kanske kan dra lite paralleller också, så att, och det kanske man kan göra via vår nästa rubrik, eller hur? För från ett krig till ett annat, tänker jag. Ska Israel och Hamas nu kunna komma överens? Ja, det är ju det som alla tror nu i rubriken om man läser DN. Det handlar ju om att Hamas-ledaren Sinwar har blivit dödad enligt uppgifter från Israel. Vi ska väl inte säkert säga om de är sanna ännu kanske, men det är i alla fall så man säger, och den här Sinwar är utan tvivel ett hårt virke. Vi har beskrivit honom tidigare här efter en mycket insiktsfull artikel som stod att läsa i Nya Tider. Och det är nu inte nödvändigtvis alls så att han är ensam om att vara det, utan jag tror att vi kan räkna med att den här typen av situation som man har haft på Gaza, ett utomhusfängelse under många år, det frambringar den här typen av personligheter, och det finns de som nu tror att den som är mest sannolik efterträdare efter Sinwar är hans bror Mohammad, som är 50 eller 49, och han har fortfarande omkring 20 000 man i vapen. Det finns ju absolut ingenting som talar för att det här skulle leda till någon form av fred, därför att Hamas kommer inte ge sig ändå. Och vad det här egentligen då, det enda som man då skulle kunna tro skulle kunna bli en fred av det här, det är ju just att Hamas ger sig, för Israel kommer inte att på minsta sätt rubba sin position, och det är i praktiken de som då har sett till att man inte har nått någon form av överenskommelse. Man har ju nu till exempel då inte det som USA har hävdat att man ska göra enligt många tidningar, är att man kräver att Israel ska släppa in förnödenheter och liknande vid gränserna som har varit stängda sedan den 1 oktober. Det är 18 dagar, och det är alltså så att man på det här sättet naturligtvis ser till att väldigt många fler dör i svält och andra brist sjukdomar och så vidare. Men det är alltså någonting som Israel inte alls har tänkt att ge efter på någon endaste punkt. Och vi kan konstatera att trots det, och då kommer vi in på ekonomin, så trots det här så verkar det faktiskt så som om marknaden tror på de här ryktena som inte ens har en klar avsändare när det gäller då hur Israel ska ställa sig, inte minst då till vedergällningen som man har utlovat mot Iran. För där har USA då, eller de här ryktena som går, de säger då att Israel kommer inte angripa oljekällor eller oljeraffinaderier och liknande mål. Det har Israel, det har man då tagit emot i Israel, alltså det här hotet från USA, eller man ska kalla det för, att man då kommer att utsätta Israel för ett vapenembargo i Jerusalem, så är man ju fullständigt klara över att det här är ju tomma hot. USA kommer aldrig att utsätta Israel för det, oavsett vad man än gör.
Och det vet man i Jerusalem, och det ser alla som tittar på historien, att så har det aldrig sett ut. USA gör precis som Israel-lobbyn vill i USA. Och det innebär att oljepriset borde faktiskt gå upp nu, för det här är allvarliga hot mot världsekonomin. Men tvärtom, som vi konstaterade, oljepriset ligger kvar där på 74 var det väl senast. Hur naiv får man bli? Man tror ju att marknaden, alltså ekonomin, att man ska tjäna pengar och alltihop. Där borde ju liksom informationen gå fram. Men det verkar faktiskt inte så. Eller vad säger du? Nej, alltså jag håller med dig. Och geopolitik är ju, som du brukar säga till mig, det är mycket ekonomi. Och det är ju en kamp, en konkurrens mellan olika världsblock. Och just nu är USA slash Israel och den sionistiska vågen där det starkaste. Och det är klart att de gör allting för att tygla sina fiender. Det är väl därför de det senaste århundradet har tillsatt nickedockor i olika arabländer som ledare. Och vill ju bygga en större plattform för Israel för att försvara amerikanska intressen i regionen. Så att, och ett intresse att oljepriset inte går upp för USA. Så kriget görs ju utifrån de villkoren, tyvärr. Tyvärr. Alltså det är ju så att det pågår som sagt var en presidentvalkampanj, och ingen dera vill ju att, och framförallt då inte Harris, vill ju att man ska få högre oljepriser. Och det gäller då Harris nu då före valet, att om det plötsligt går upp så att folk då får köpa dyrare bensin, så kommer man att skylla på Biden. Och det med viss rätt naturligtvis. Och därför så försöker man väl få, ja, man bland annat så kan ju det här beslutet som Saudiarabien fattade att man skulle öka sin produktion, det kan ju vara en fråga om att USA har bett om det eller har på något sätt betalat för det. Men jag skulle tro att vi har en situation där det nästan vad som helst kan hända i det här fallet. Det är ju så att oljepriset det är mycket inelastisk efterfrågan på det här. Och de prognoser som ändras om oljepriset, som man kan se bland annat i Dagens Industri, de är ju väldigt, väldigt teoretiska. För de, som vanligt så handlar det om att man utgår ifrån att det blir en liten förändring, ja, då går priset upp lite grann. Men det är så att oljepriset har ju fluktuerat enormt, och det beror just på att det är så viktigt att man får olja kontinuerligt. Och här har man gjort en analys i Affärsvärlden, två stycken forskare som konstaterar att visserligen så har inte Irans oljeproduktion särskilt stor betydelse, den motsvarar 1,5% av den globala produktionen. Och det finns en reservkapacitet för att täcka upp för det här. Men om det skulle bli ett totalstopp genom Hormuzsundet på grund av att detta mineras, då kan oljepriset explodera, och det kan bli fullt möjligt att det tredubblas över en natt mer eller mindre. Så det här är ett stort hot mot världsekonomin. Och som det ser ut nu så är nog det väldigt mycket en fråga helt i händerna på israelerna om och hur mycket krig det kommer bli, därför att USA sätter inte ner foten. Man gör helt enkelt inte det. Netanyahu vill genomdriva det här. Man har inbillat sig i alla fall att Iran är den spindeln i nätet som man måste slå ut. Och man tror att man kan göra det, och man är övertygad om att man kommer få USAs hjälp. Och gör man då, slår man till den här gången nu igen, så en sak är också klar, och det är att Iran kommer inte att vara måttfulla nästa gång, utan de går i krig fullt ut om de får den här vedergällningen. Ja, jag tänker så här, Magnus, om vi tittar på lite nästa rubrik, och det hör ju också ihop, lite hur omvärlden då, i synnerhet Sverige och svenska vänster tänker här. Har Jan Guillou blivit sionist i smyg? Ja, jag tyckte att det här var kusligt att titta på faktiskt, för jag råkade få upp den här, det är Nyhetsmorgon i TV4 där han sitter och debatterar då mot Gunnar Hökmark.
Och Hökmark tillåts alltså dra i princip igenom samtliga de här lögnerna om historiken i konflikten mellan Israel och Hamas utan att Guillou säger ifrån. Och det förvånar mig, för jag har ju lärt mig det här på mindre än ett år faktiskt, hur det egentligen hänger ihop. Därför att jag grävt i de här källorna, jag hade ingen aning om att det var så illa som det var. Jag har inte intresserat mig för det här och jag har förlitat mig på de MSM-källor som finns. Jag har trott på dem på ett, får man säga, förhållandevis naivt sätt, eftersom jag vet ju att man ljuger i princip om allting annat, så varför skulle man inte ha ljugit om det här? Det här är ju den viktigaste frågan för B-pressen. Det är en press som ägs av sionistiska intressen och sionismen har fått ett grepp om västvärlden som bara blir starkare och starkare, och de ljuger om precis allting. Och då är det så att det Guillou gör när han sitter här och inte säger emot på viktiga punkter. Till exempel så nämner han ju inte om alltså han legitimerar Hökmarks ståndpunkter på ett sätt som, om Hökmark bara hade varit ensam där i studion, så hade man kanske inte trott på honom lika mycket. Men eftersom Guillou förväntas av alla vet ju att han är Palestinavän och alla tror att han då kan allt om det här och att han givetvis skulle invända om Hökmark säger någonting som är en lögn. Men han gör inte det, och Hökmark tar ju upp det här med till exempel att Hamas då angrep Israel den 7 oktober förra året och att det är en sån hemsk händelse, utan att Guillou då flikar in att hur 17 kunde det hända? Ni får inte glömma att det här var omöjligt utan att israelerna hade hjälpt Hamas. Och hur kommer det sig att Hamas är då den enda parten som gör att det är så svårt att få en demokrati i Gaza? Ja, det beror ju på att Israel har stöttat Hamas från första början och finansierat Hamas. För att det här då är ett intresse som är gemensamt. Man har ett gemensamt intresse av att en tvåstatslösning inte ska komma till stånd. Och att det då är israelerna som då har tyckt att det här var en så bra idé att ersätta PLO med Hamas. Det är ingenting som Guillou nämner. Han nämner faktiskt, han tar upp statens Israels bildande, men då ur ett svenskt perspektiv, där han nämner då att vi i praktiken då inte hade någon möjlighet att säga någonting annat, för det här var någon form av gåva till, som i någon mån skulle då ge israeler eller judar då någonting tillbaka efter vad de råkade ut för i andra världskriget. En gåva som vi ger dem, men som i själva verket då vi inte har att ge, för det är ju palestinierna som bodde där som gav den här gåvan. Och han tar inte upp att Israel redan då utförde en mängd övergrepp och att folkförflyttningen, den etniska rensningen, började redan då. Han tar inte upp att det faktiskt är minst 120 000 som har dött i Gaza. Inte 40 000. Han tar inte upp egentligen någonting av allt det som jag själv skulle kunna ta upp, fastän han då borde vara mer kunnig. Hur kommer det sig? Alltså jag börjar ju tro att även han har fått sig en liten dusör för att då hjälpa till att få det här narrativet på plats. Eller jag kan inte befria mig från den tanken, för jag trodde. Det är inte mycket jag har trott om Jan Guillou som handlar om någonting annat än just detta, att han har varit genuint engagerad för palestiniernas sida. Det ger inte han intryck av att vara i den här intervjun, tycker jag. Men här ser vi, Magnus, också att vi som åtminstone kring 40 minns ju ändå att, jag tänker, hela vänsterrörelsen var ju en rörelse som vågade ta i den här frågan. Nu när även amerikanska tidningar har lite grann offentliggjort koppling mellan den israeliska staten och Hamas, varför tar inte den svenska vänstern upp det här i debatten och problematiserar? De tar i frågan, men mycket lightare vis än vad de hade gjort för 20 år sedan. Någonting har hänt i hela vänsterrörelsen kring detta.
Det är som du säger, Svenska Freds till exempel existerar ju inte längre på något, på något rimligt sätt när de faktiskt skulle behövas. Ja, nej, jag kan inte se någon större vits med att jag tror inte på vänstern att de ska frälsa det här längre, men jag tror ändå att det finns ett visst hopp om att vi då, om vi nu ska kalla oss höger längre, det vet jag inte, jag känner inte att höger-vänsterperspektivet är särskilt relevant längre, men om man ska säga någonting om det här så är det så att vi har nu en möjlighet att sprida det här om sionismen, att det är det onda i det här och att vi kan hjälpas åt att göra det nu, för om det är något läge vi kan göra det så är det när det här folkmordet håller på att ske. Nu eller aldrig. Kan man inte övertyga en allmänhet om vem det är som är skurken, den stora skurken, nu, ja då kommer det aldrig gå. Du, jag tänker vi ska gå till nästa rubrik för att köra på här i vår dagordning idag. Och det är ju lite Sverige vi ska prata om. Har Riksbanken sent omsider blivit kontanta med kontanter, Magnus? Ja, vi kan ta den och sen kan vi kanske via den då gå in på all ekonomi, för det är ju det där med kontanter är ju ett lite grann av ett sidospår, men det handlar ju väldigt, det är jätteviktigt. Och nu tog alltså Affärsvärlden tog upp det här för ett tag sedan via Martin Enström, som är en väldigt, han är frilansare och väldigt intressant. Men också Nya Tider och Olle Fälten skrev om det här nyligen. För nu är det så alltså att Riksbanken själva har gått ut och sagt att vi måste försöka att göra några av våra inköp med kontanter. Vi måste se till att behålla kontanter, för det är den enda typen av betalning som fungerar när man då har, ja, kanske då att det är elavbrott. Och ja, det är väl inte så dumt eller feltänkt det. Det är klart att det är jätteviktigt. Det är bara konstigt att man propagerar för användning av kontanter på det här sättet när det i själva verket är väldigt enkelt gjort att med ett pennstreck i praktiken då ändra på hur lagen ser ut. Man kan tvinga butiker att använda kontanter. Det är bara att göra det helt enkelt nödvändigt. Gör man det, då kommer kontanterna finnas kvar. Men som det ser ut nu så har alltså butikerna pressas ju på många sätt av bankerna att överge sin kontanthantering. Det är ju så att kontanter var inte dyrare att hantera för bankerna än vad kontokorten var under en period när kontanterna var det helt dominerande betalningsmedlet. Det tror man kanske inte, men det var inte dyrare då. Men när du har liksom samma rutiner, du måste ändå ha folk som sköter de här kontanterna och det blir en per, så att säga, per den totala kontantmängden, så blir det här dyrare och dyrare, så att det blir en självuppfyllande profetia, en ond cirkel. Och då är det också så att bankerna tjänar ju bra med pengar på korten, så att de kan ta mer och mer betalt för korten i takt med att kontanterna då blir dyrare och dyrare för butikerna. Så att det är inte så att det här plötsligt då blir digitalt 1-0, utan det är alltså så att hela tiden när kostnaden för kontanthanteringen ökar så lägger man på lite extra avgifter för butikerna, och det kostar ju, som ni alla vet väl då, att använda kort även för konsumenterna. Så att det här gör man ju då för att man tjänar mycket pengar, men kanske också för att det finns intressen just bland globalisterna där bankerna sitter väldigt nära att vi ska bli kontantlösa. Och då har Martin Enström som sagt var gjort en liten intressant krönika över det här, där han konstaterar att Internationella valutafonden, IMF, de kom redan 2017 med en del
ska vi säga, machiavelliska råd för hur man skulle genomföra den här kontant, alltså avvecklingen av kontanter. Och att man då skulle låta den privata sektorn gå före, därför att det fanns en risk att folk skulle uppfatta det som ett övergrepp, våra grundläggande rättigheter och äganderätt och avtalsfrihet och sånt där. Och då istället så skulle man alltså, vi kan faktiskt se Swish som ett exempel på att man alltså på det här sättet lockar människor att göra på ett annat sätt än använda kontanter. Det finns också en del såna här väldigt väldigt uppmärksam eller väldigt lite uppmärksammade saker, som just det här med att man här i Sverige så ändrade vi bytte ut sedlar 2 gånger inom kort tid och avvecklade då de stora valörerna dessutom, vilket man kan tycka är tvärtom. När det gäller mynten, vad fan, det är klart att vi inte behöver 5-öringar längre och 50-öringar, det kan man ju konstatera. Men när det gäller sedlar så borde det väl vara tvärtom, så att vi borde behöva högre och högre valörer. Istället tar man bort de högsta valörerna. Varför gjorde man det? Ja, det är alltså helt i linje med de här machiavelliska råden från IMF från 2017. Och ja, man kan väl konstatera att man då dessutom, vi känner ju inte igen sedlarna längre. Alltså, man har ju lyckats med det. Det är ju ingen, man kommer ju inte ihåg vilka valörer har vi knappt. Man kommer inte ihåg hur de såg ut, och vi skulle säkert kunna bli ganska lätt lurade om det är någon falsk myntare som hittar på att göra någonting som ser nästan likadant ut. Det är väldigt dålig policy att ändra de här pengarna på det sätt som man har gjort. Sen har man lagt ner en fruktansvärt massa bankkontor, man har allt färre bankomater, man har en svårighet att få ut kontanter från banken och ännu mer att sätta in kontanter. Alltihopa det här är ett enormt strul som man då bara skyller på att allihopa vi skulle vara terrorister. Även då tant Agda som kommer in med 5000 spänn för att sätta in. Liksom. Det här är ju skitlarvigt. Det är bara svepskäl. Har ingenting med saken att göra alls. Men det är det man använder. Och det handlar väl också, Magnus, om att de vill egentligen sjösätta en ny nivå av kontrollsamhälle, av allt att döma. Varenda transaktion som alla de politiskt aktiva eller kontroversiella företagare eller nya företag som utmanar globalistföretagens marknadsandelar, alla de här kan ju sättas under luppen när de inte eller någonsin kan använda kontanter. Eller hur? Ja, det är precis så det måste tolkas. Och du kan se många program, till och med den här danska serien som var nu, sändes även på svensk tv, om den svarta svanen, som handlar om just de här kriminella, hur de håller på. Den riktade sig väldigt, väldigt mycket mot just penningtvätt. Och jag ser varje gång som vi ser någonting som handlar om att det är penningtvätt som sker och att det är det som är det allvarliga och så vidare. Ja, då vet vi att det är en sak man är ute efter, och det är att avveckla kontanterna. Det är inget svårt att se till att vi får kontanter igen. Det är bara att tvinga butikerna att använda dem. Sen är det klart att man kanske då faktiskt ska göra så att man också ger någon form av, nu för att återskapa kontanthanteringen, att man då ger någon form av kompensation för kostnaderna då. Det är väl inte omöjligt att man måste göra. Men som det ser ut nu så är det alltså så att vi har väldigt lite användning för de här kontanterna, därför att det är färre och färre butiker som då tar emot dem. Och allra mest restauranger och sådana, där kan du ju knappt använda kontanter längre. Nej, jag håller med dig. Jag tänker att vi går in i nästa rubrik som även den berör ekonomin. Mm. Vi har en mjuk landning, säger man på JP Morgan, men chefen håller inte med. Nej, det där är ju så fräckt. Alltså, jag tyckte det var fantastiskt, och ni kan se den här rubriken då. Jag tror att det var dagen efter, det här rubrik då i Dagens Industri. Dagen efter så kommer
Jamie Dimon som då är chef för JP Morgan och berättar då om alla globala riskerna som då kan så att säga då häva det här. Och vad är då poängen när man går ut från samma världens största bank, världens största globalistinstitution egentligen, får man nästan säga. Det här är den viktigaste i alla fall. Vad är det då som föranleder att man går ut med de här dubbla budskapen? Ja, det är så att man blir trodd av dem som vill höra någonting. Va? Det handlar om. När de går ut och säger mjuklandningen är ett faktum, då är det säkert 85% av de som läser det som vill höra att det är så. Och då kopplar man ihop det med JP Morgan Chase som säger det man vill höra, och så JP Morgan Chase, bra. Då gillar man dem. Sen får vi då från Jamie Dimon höra att han minsann ser alla de här globala riskerna. Det är inte riktigt detsamma som att han säger att en mjuklandning inte har lyckats eller att Federal Reserve har gjort fel, tvärtom. De har gjort rätt egentligen, kan vi ju då indirekt och motsatsvis tolka det här som. Och att han då bara flaggar för att trots att nu Fed har gjort alldeles rätt så kan det gå fel, det kan gå snett. Och då är det här en lite grann av en kaviat som vi då får serverade på förhand när det faktiskt kommer gå snett. För det kommer det att göra. Det kommer inte bli någon mjuklandning. Det är min alldeles mycket säkra förvissning att det ligger till på det viset. Men vad Jamie Dimon ser till är ju också att få då de andra 15%, sådana som du och jag kanske och några till, att känna att ja, men den där Dimon, han är faktiskt en rätt vettig figur. Mm. Vi ska inte misstänka honom för att vara globalist, inte. Han är ju inte riktigt sån. Han är ju den här trevligaste. Han är ju den som är minst hatad av de här stora cheferna på Wall Street. Det är liksom ett epitet som går om honom. Mm. Och det är han ju säkert väldigt mån om att upprätthålla. Så det handlar om vad vill vi se, vad vill vi höra. Vi läser in och vi tar till oss det som stämmer med vår uppfattning. Ja. Det tror jag nog håller med om till stor del. Nästa rubrik, Magnus, har vi ju faktiskt redan pratat lite om. Oljan fortsatt billig, trots att Israel laddar för stor tid. Ja, den laddade vi om där. den gick jag in på i förväg där, det är riktigt. Mm. Har du någon ytterligare reflektion där, känner du? Jag tänkte att vi skulle kanske prata om balansmålet lite kort, den svenska ekonomi. Det är ju så att det har kommit en ny vad ska vi säga, proposition eller en kommitté som har föreslagit att man ska införa ett balansmål. Och vad det där innebär egentligen är då att man går ifrån det att man ska ha ett överskottsmål i budgeten. Ett överskott som då ska vara en tredjedels procent av BNP. Och det var Göran Persson som införde det här, och det var ju då accepterat eftersom vi då hade 90-talskrisen i färskt minne. Och vi ville inte hamna i det här läget igen. Och nu tar man bort det här överskottsmålet, och det ger då ytterligare utrymme för staten att spendera ungefär 20 miljarder om året vid nuvarande BNP-storlek. Och det här ska gå jämnt upp, och det låter väl som en, ska vi säga, ganska enkel norm att hålla sig vid. Så det är inte en stor grej egentligen, och det är inte så mycket mer pengar man kan spendera. Det intressanta är väl snarare då att i det så ondgör man sig över det här därför att man ville egentligen att man skulle vara mer släpphänt och mer rulla lite mer pengar. Och Munkhammar har förvisso en hel del goda argument. Jag säger inte emot de argumenten, men det är väldigt signifikant att när man pratar om den svenska statens låga skuldsättning så gör man sällan det genom att samtidigt då balansera det med att nämna hur det står till med våra hushåll och näringslivet. Mm. Där Sverige alltså ligger i världstopp. Vi har inget näringsliv som är mer skuldsatt
i världen bland de stora OECD-länderna i alla fall. Mm. Och hushållen är också oerhört högt skuldsatta. Och det gör att vi sammanlagt ligger också nära toppen med något enstaka undantag som ligger där vi gör. Det här är någonting som man då inte gärna vill ta. 20 miljarder är trots allt ganska lite i jämförelse då med en budget på 1430 miljarder. Och vi kan väl säga att jämfört med 58 miljarder som har gått iväg till Ukraina hittills så ja. Man kan bara sammanfattningsvis säga att det här är tyvärr en evig maktkamp mellan näringslivet, tärande och närande sektor. Och det är inte bara Sverige, men det är kanske värst här. Men sen efter andra världskriget har vi sett en byråkrati och offentlig sektor som bara vill expandera enkla, smidiga jobb på bekostnad av näringslivet. Så istället för att sänka skatterna och möjliggöra att näringslivet får mer utrymme och deras delar får mer status i samhället, så ger man utrymme till att till mer offentliga tjänstemän. Och det här är en trend vi sett sedan efter andra världskriget. Att staten och den koordinerade mekanismen, det är där som är status. Det är där som är de goda. Medan näringslivet är någonting som ska begränsas, tyvärr, tänker jag. Jag tror att du har en frände i Peter Schiff som jag lyssnar ganska mycket på. Om du inte har hört honom, så det där skulle han instämma i varenda stavelse. Och det är ju så att du har helt rätt. Det skulle vara mycket enkelt att skära i statens utgifter de här 20 miljarderna och få precis samma nytta ändå på det sättet som Munkhammar här pratar om. Det finns jättemycket att skära av, och det är på ett sätt faktiskt det hoppfulla vi har. För när saker och ting går riktigt utför, ja, då finns det en massa helt onödiga myndigheter som vi skulle kunna ta bort, inte minst Arbetsförmedlingen som kostar jättemycket pengar bara för att registrera saker. Nästa rubrik tycker jag är lite grann hör ihop, Magnus. Skråväsendet tillbaka. 4 års utbildning för att bli förskollärare, behövs det? Ja, det är faktiskt Peter Schiff som uppmärksammade mig på det här, att det står till så även i USA. Jag har ju då, och då ska jag inte nämna varifrån, men jag har precis blivit medveten om att för att kunna göra en förskollärare, bli förskollärare, så måste du alltså gå igenom en 4 år lång universitetsutbildning eller högskoleutbildning i Sverige. Och det här är helt då i linje med tydligen hur man nu gör i USA. Man ska alltså vara utbildad frisör och få diplom för det, eller blomsterförsäljare som Peter Schiff tar upp. Jag tror han skojar om det sista, men oavsett så är det alltså så att det här finns ju ett väldigt dolt och väl dolt syfte bakom. Det handlar om utbildningar som trots allt inte är särskilt hög intellektuellt krav på. Och som i princip alla klarar att gå igenom. Dessutom ska jag säga, och det här vill jag inte förringa på något sätt, för det, bland annat min mamma var ju då förskollärare och utbildade sig och blev någon form av barnavårdsinspektör, tror jag det hette, som hon var. Och det är så att det finns mycket att lära sig. Mycket som gör att man säkert blir mycket duktigare på att hantera barn i olika åldrar och vet vad de behöver och sådär. Men jag skulle för det första tro att det går att hantera det på mindre eller max ett år i alla fall för att bli färdigutbildad på det här. Sen tror jag också att man mycket väl kan ha fortbildningskurser så att man kan från början anställa sig eller bli anställd som det här och sen lära sig mer och mer och få ta hand om större och större barn, större och större ansvar under den tiden man jobbar. Men som det ser ut nu alltså, så är det så att det här blir ett skydd, alltså ett skråskydd för de som har gjort den här utbildningen och fått det här diplomet, som gör att de som är autodidakter, som man säger, alltså självlärda eller har någon form av egen talang för det här, de får inte komma in och bli då de som tar hand om de här barngrupperna eller vad det nu än handlar om. Och det är för att då vissa människor har ju kanske inte något annat val än att göra det här, för de kan inte gå teoretiska utbildningar, och då ska vi skydda deras
deras möjligheter att jobba inom de här ska skyddas. Så att, tänk nu om vi till exempel tar någon som har suttit då väldigt lång tid och jobbat inom någonting intellektuellt mer krävande och har varit då utbildad för det. Om den personen då skulle tröttna på det till exempel, eller inte kan göra det av andra skäl, då kan den personen inte gå in och ta ett jobb som förskollärare, vilket annars kanske hade varit en väldigt bra reträtt. Men jag tror också att man ska ta ytterligare en poäng här, för i Sverige så är det så att genom att göra de här yrkena då till högskoleutbildningar så får man ju, så ser det ju plötsligt fantastiskt bra ut hur många högskoleutbildade vi har i statistiken. Och det allra värsta och det mest cyniska konsekvensen av det här, det är ju då att de här personerna som tar det här, som naturligtvis i de flesta fall säkert är väldigt motiverade för att syssla med, då hantera barn och så, de tvingas att istället för att börja jobba med det här på en gång, så måste man alltså ta stora studielån, och när man väl kommer ut så har man en rejäl sån börda som man inte kommer bli av med förrän ens när man har gått i pension. Och man har inte höga löner. Det här är väldigt låga löner som inte ger en möjlighet att göra särskilt mycket mer än att betala ränta på sina lån. Så det här, det är grymt mot dem som kliver in i det här. Och jag tänker, Magnus, att det här hör lite grann ihop med det vi pratade om innan här och den offentliga sektorn. Alltså det finns ju en bok som heter The Leviathan and Its Enemies, Samuel T. Francis, som skriver om att det som har hänt nu under efterkrigstiden, det är ju att den socialistiska offentliga sektorn, nu är det till och med högerbyråkratiska vissa länder, har allierat sig med svaga grupper som säger sig behöva skydd. Och de har använt det som ursäkt för att bygga ut den offentliga sektorn. Alltså, barn behöver högutbildade lärare, för något barn som kanske skulle behöva extra psykologhjälp skulle helst behöva det. Och då ska utbilda alla. Det är onödiga argument. Det kostar mer än det smakar. Vi kunde hjälpa det barnet bättre på andra sätt. Men det blir ett argument för att bygga ut en offentlig sektor på bekostnad av den kreativa och den närande sektorn. För att en statsmakt av jobb, lärarjobb, högskolelärarjobb, administratörsjobb ska växa fram, och inspektörsjobb och så vidare. Och det här är ett steg inom just det, barnomsorgen då. De drar också sitt strå till stacken. Man överdriver för att egentligen bygga ut statsmakten och pressa ner företagssfären. Det är en definitivt mycket valid synpunkt, och som du säger, det här, man skapar behoven genom att trycka upp de här utbildningarna, och att man då skapar förväntningar kring att det ska vara så. Absolut. Ja, jag tänker att vi kan gå vidare kanske till vår nästa rubrik, Magnus. Mm. Vilket virke är våra ledare gjorda utav? De som ska göra hoppar av och ber anställda att ljuga? Ja, det är ju de som ska göra att. Jag tänkte nästan att man börjar med och som bakgrund här konstatera att du har ett par sådana här lite veckotidningsartade reportage i DI. Först har vi ett om den här moderaten Johan Forssell. Som är uppenbarligen en coming man inom Moderaterna och möjlig framtida statsminister, ska vi väl misstänka, och jag säger ingenting om det. Han är nog en, jag skulle tro att han är en av de smartare de har. Sen är det så att reportaget gör mig direkt äcklad, därför att det är så att man redan i ingressen så pratar om hur hanterar Johan den här snygghetsstämpeln? Han är ju utnämnd till att vara så snygg, och då är det det som vi ska prata lite grann om, och det är ju kanske det blir kanske lite ett klickbete kanske, men det är inte så en affärstidning ska hantera frågan, tycker jag. Jag tycker det känns oseriöst. Men ännu värre är det väl med den här Ola Rollén, som man också då gör ett sånt här spännande reportage kring, som då hyllar honom som person på alla sätt,
utan att ta upp det som vi som då har lite minne kommer ihåg, nämligen att han var ju anklagad för insiderhandel som var definitivt väldigt omfattande. Och nu ska vi förvisso konstatera att han är frikänd, men det brukar inte hindra medier från att på olika sätt låta oss ana att ingen rök utan eld och alltihopa det där. Och jag vill inte i det här fallet säga att det inte skulle vara så faktiskt, utan jag vill säga att man måste veta om att det är så sällsynt att någon faktiskt blir fälld för insiderhandel. Så att bara det faktum att man blir anklagad är ganska allvarligt. Då har man åtminstone varit mycket långt över den moraliska gräns som vi brukar säga att man ska ha och veta vad man etiskt får göra. Men det visste inte Ola Rolén, och han klarade sig uppenbarligen. Men jag tycker inte att det är en typ av person som man ska hylla i medierna på det här sättet som han nu gör, utan jag tycker att han borde vara ute. Och att man gör det då, det leder då in på hur de här personerna som idag faktiskt sitter där och styr och ska hjälpa oss på olika sätt att få ett bra näringsliv. Och då har vi nu, ja, vi har ju naturligtvis, vad heter han, Peter på Northvolt som tog ut 200 miljoner innan katastrofen. Men samtidigt så har han tvingat, eller lurat folk att anställa då att teckna sig för optioner som har kostat dem och bundit upp dem. Det är omoraliskt. Men ännu mer uppenbart är väl det här fallet här med Solström på Stora Enso. Mm. Där han alltså har gått ut i interna med memon och talat om för folk då som sköter fakturahantering att nu ska man inte betala leverantörerna i tid utan ligga på de här och skylla på tekniska problem och lite annat för att då Stora Enso ska klara sina betalningar på ett bättre sätt och få, man får ju en kassa, man får likviditet. Mm. Ska framförallt göras över de här kvartalsskifterna då man sen, alltså då man släpper ju rapporter och då ska det se snyggare ut där så att man får en tillräcklig kassa så att ingen ska tro att det faktiskt är så att man ligger rätt risigt till. Den diskussionen som har varit sen i DI har ju varit då Wallenberg som är stor ägare i Stora har ju gått ut och sagt att man får under inga omständigheter ljuga och det är lite sådana här uttalanden. Men den stora grejen är att Stora Enso har uppenbarligen haft behovet av att göra det här. Man har 40 miljarder i skuld som man ska rulla och man har varit tvungna nu att gå ut och sälja skog eller vill sälja skog trots att det är mycket sannolikt att man kommer få dåligt betalt för skog därför att skog har blivit mycket mer osäker tillgång på grund av de nya naturskyddsregler som man då har utfärdat. Ändå vill Stora Enso sälja det här. Det är ju märkligt att du inte har fått större kursreaktioner. Det är, jag tycker att det är det som är den kanske allra största frågan. Och att den här Solström då, om Wallenberg verkligen inte tycker att det är okej, då sparkar man honom bara. Man behöver inte göra någon uttalande i medierna överhuvudtaget. Eller man kan göra det i samband med det, att Solström passar inte in i som vi anser att man ska vara bland våra ledare. Så att han har begått det här felet och nu får han plikta. Vi får se om det blir så, men jag har inte sett att det ligger någonting i det ännu i alla fall. Men där går min teori in lite om det starka och svaga ledarskapet i vårt näringsliv. Och det hör också ihop med vad globalisterna vill och hör ihop med den bok jag nämnde, Leviathan and its Enemies. Där Francis teori är ju att under 1900-tals gång så var det globalisternas intresse och även det här the deep state, den här starkare staten som skulle kosta mer med pengar. De tjänar på svaga ledare i näringslivet. Spritt aktieägarskap så att ägare och ledarskap inte sammankopplas. För män som Henry Ford, som Munktell, Gustav de Laval, de satte det inte på. Och de tänkte inte bara kvartalsekonomi. De byggde företag och koncerner för att deras söner en dag skulle ta över. Eller Edison för all del också. Och där hade vi inte ett ledarskap som kunde köpas.
på Nej. Samma sätt över PK-etablissemang. Nu har vi det. Så de här springpojkedirektörerna som knappt äger egna aktier, knappt har anor inom näringslivsledarskapet några generationer tillbaka. De bara springer fram och tillbaka och gör upp med PK-media och gör upp med PK-politiker för att egentligen fylla sina plånböcker. För de tjänar mer på ett bra resultat genom att inte investera i företaget och lyfta lönen några år och sen springa till nästa företag. Och det här är vad som händer när du har svagt ledarskap och svagt aktieägarskap och ägarskap och ledarskap åtskiljs. Och vi har sett den här trenden i svensk ekonomisk historia sedan 50-60-tal, tänker jag. Och det känns som att PK-etablissemanget vill ha det så här, för näringslivet blir då någonting politiken piskar på och inte tvärtom. Mm. Ja, men det är helt riktigt. Det är de som sitter i styrelserna som bestämmer hur man vill ha det, och det här är springpojkar. De som är vd:ar har ingenting med makten egentligen att göra. Helt rätt. Jag vill ta ett exempel till som jag tycker är lite komiskt, tragikomiskt i värsta fall. Eftersom vi har ju pratat, eller jag har pratat mycket om SBB under lång tid och varit övertygad om att det här är en bluff, och jag tror faktiskt jag var först med det. Det är säkert 3 år sedan nu. Nu är det så att just idag så knoppas då en del av SBB av ett dotterbolag som då kommer heta Svea Fastigheter. Och det här Svea Fastigheter är då ett visst bestånd med fastigheter som då helägts av SBB förut. Och det är så att man, det sättet man gör det här på, faktiskt för en gångs skull en avslöjande artikel, men det är ju också därför att alltså i det då, men det är ju alltså för att Battelian, som man heter då, huvudägaren i SBB, har, får man väl säga, avslöjat. Så då brukar det gå an att sparka på den som redan ligger, har det inte så stora problem med. Och nu är det så att den här artikelförfattaren Johan Wendel, han pekar ju på vad det här egentligen går ut på. Och det är väldigt komiskt, för det är så att SBB kommer behålla majoritetsposten i Svea Fastigheter. Och varför man gör på det här viset istället för att göra en ny emission direkt i SBB då, och så att säga behålla det här helägt. Jo, men det beror ju på att det har säkert inte Battelian råd med. Han vill ha, han äger någon sån här 30, en tredjedel ungefär av aktierna och, eller av rösterna. Så han har ett bestämmande inflytande i bolaget och det vill han behålla. Vad man i själva verket gör här, det är faktiskt att man låter små aktieägare som tecknar sig för det här, att de köper en gång till vad de redan äger. Mm. Och jag ska förklara det på ett lite mer målande sätt. Om vi säger att du, Henrik, och din fru äger ett hus tillsammans, men du vill bestämma allting, så du har sett till att du äger 52% av det här huset och din fru 48%. Nu är det så att du har inga pengar, men din fru har. Och nu är det så att du börjar och så börjar det regna in i taket här. Ja, hur ska vi göra då? Hur ska du behålla det här? För om din fru då skjuter in den här miljonen som det kostar att laga det här, då kommer hon plötsligt få majoriteten. Men då gör du istället ett dotterbolag av taket. Så taket noterar ni så att säga, men dotterbolaget behåller, alltså huset är ju då koncernmamman, och där får man då 52% ägande av taket. Så, men frun då är den som helt och hållet tecknar sig i den här nya emissionen och köper då 48% av taket. Sen kan du göra likadant när det är badrumsrenoveringar. Du säljer ut badrummen, det blir ytterligare ett dotterbolag och din fru går in med nya pengar hela tiden. Till slut så har ju hon liksom lagt hela sin förmögenhet. Men du äger fortfarande 52% i moden, och därmed bestämmer du även i de andra bolagen utan att ha lagt en krona. Det är så han gör den här Battelian. Och han gör det dessutom på ett så bakslutsätt, så att de har ju då inte ens värderat de här fastigheterna, och när man då själv ska försöka värdera dem, ja, då har de dragit av en del av kostnaderna som man normalt sett har med i det här från driftnettorna, som leder en fel i värderingen. De har haft ett spann på hur det här priset ska se ut vid
vid den här nu introduktionen, och det spannet handlas nu den här aktien något under den lägsta punkten. Det visar ju att det verkligen inte är så att man har något förtroende kvar för Battalion. Och vad man då egentligen borde ha gjort är naturligtvis att göra sig av med den här mannens bestämmande inflytande. För han är inte längre ett positivt namn, utan han är ett sänke. Han drar ner värdet på allt som har med SBB att göra, och man borde rensa upp för allting som har med Battalion att göra. Ja, helt ärligt, Magnus, tyvärr ser den postmoderna ekonomin ut som att det är mycket sifferlekar man håller på med för att lura folk. Och att, så att ingen kan egentligen spåra vem som äger och vem som manipulerar. SBB är det mest bästa exemplet på det. Jag vill ta ett exempel till, och det är Coop. Där, alltså det var ju Sveriges största konglomerat i slutet på 90-talet, 80 000 personer som jobbade inom Coop. Man ägde en massa andra fabriker, Goman och ja, massa andra saker. De har man sålt av. Nu har man ett antal föreningar, och de här föreningarna, då, 26 stycken, går med katastrofförluster. Totalt sammanlagt 1,4 miljarder senaste räkenskapsåret, och man har krympande marknadsandelar. Man har problem med sin distributionscentral som man då har byggt för dyra pengar. Och den starke mannen här då, Leif Linde som han hette, som då var ordförande och som har drivit på det här, han avgår plötsligt här i somras efter att själv då har då drivit på det här och på olika sätt då gjort sig själv till det här namnet som alla förlitar sig på, va? Och sen har du då vdn som nu i onsdags avgick, Marie Nygren. Och det är också såna här löjliga skäl då, som hon vill ha mer tid med familj och allt vad det nu är. Sånt där. Men det är bara nonsens, för man vill höra varför avgår du nu. Du har ju inte lyckats. Är det så att det här innebär att Coop nu går helt under? Ja, jag skulle säga att det här är så pass illa så att vi kan när som helst, vilken dag som helst, så kan vi få se en konstaterande att i första hand kanske då butiken, föreningen i Skåne Blekinge som har en stor del av det här underskottet, och även Västra Sverige, att de helt enkelt måste avvecklas. Det kan ske när som helst. Men det är inga stora rubriker om det, och DI skriver inte det här. Det här var Dagens Nyheter som skriver om det här. Och det är synd, för journalisterna är till för att belysa och reflektera och lyfta relevanta debatter, bland annat i vår ekonomi. Och hade det här blivit en debatt, varför går det dåligt? Har ni tagit dåliga beslut? Har ni förutsättningar för framgång? Och då har man även börjat fundera på mot våra politiker. Vad gör ni för att vår livsmedelssektor ska må bra, exempelvis? Så det kanske finns fel där också, men man vill ju kväsa debatten av någon anledning från maktens håll. Precis. Nej, men det är helt så. Helt riktigt. Vi kan väl kanske fortsätta med bilindustrin. Tänker jag, Magnus. Hinner vi det? Ja, berätta lite. Berätta. Jag är faktiskt nyfiken på vad som händer. Ja, det är så att bilindustrin är ju ytterligare ett exempel på hur illa det står till. Och vi har... Volvo har ju fortsatt ner idag i handeln. Volvo, svenska flaggskeppet, har man ju sett som vårt största och viktigaste företag. Där handlas aktierna nu till ett pris som är 2,5 gånger högre än intjäningen, alltså vinsten. P-tal på 2,5, ska vi säga, de är sällsynta. Vi har Volkswagen i Tyskland som ligger på 3, något bättre alltså. Men och jag kommer att prata mer i en ledare om det här inom kort, för det här är väldigt, väldigt viktigt och intressant. Det handlar ju om att de här företagen har ju ingen utdelning heller. Om man med förlust så kan man inte ha en utdelning, och det är ju huvudsakligen skälet. Men det är också så att många, många av de stora företagen har utdelningar som närmar sig noll. Och då är frågan, vad är skillnaden mellan guld och en aktie?
Man pratar om att guld är en liksom metall, där händer inget värdeskapande. Nähä, men en aktie där du inte får utdelning, det är precis lika lite värdeskapande och potentiellt värdesänkande verksamhet som pågår, som då i bilindustrin, där man då har gjort en väldigt lång och i och för sig intressant artikel i DI som berättar då om hur man under coronakrisen höjde priserna väldigt kraftigt. Och så småningom när verkligheten kom ikapp och man inte längre kan sälja lika mycket bilar, så har man nu fått stora problem med lönsamheten. Man har inte i fabrikerna en beläggning, särskilt då i högkostnadsländer som Tyskland och Sverige, så har man mycket låg beläggning i fabriken. Man har alltså en outnyttjad kapacitet där som är väldigt stor. Och det här är alltså, man har alltså sen då 2020 höjt priserna på bilar med 50% ungefär. Så att man tycker ju att detta borde räcka. Nu är det så att ingenstans i den här artikeln nästan så nämns elbilar. Och man vill alltså inte egentligen gå in i den diskussionen, men att man har begått ett fruktansvärt, gigantiskt, katastrofalt misstag strategiskt att övergå från bensinbilar till elbilar med hull och hår på det sättet man har gjort, det är väl utan några som helst tvivel. Och att det är i stor utsträckning också elbilarna som har höjt de här priserna, i snittbilpriserna, det får vi nog utgå ifrån, även om man också tog chansen och passade på att höja priserna så mycket man kunde. Volkswagen är ungefär 9 gånger större, beroende på hur man räknar, 9 gånger större än Volvo, så att det är ganska lik den förhållandet som är mellan Sverige och Tyskland. Tyskland är ungefär lika många gånger större som Sverige, och det här är den mest centrala industrisektorn i Europa. Det finns tyvärr ingenting som talar för att de kommer lyckas undvika en krasch, och det är därför den här marknaden är så skeptisk till dem, så att man då inte betalar högre aktiepriser. Man kan säga också att här har vi också ett exempel på någonting som liknar det som man hade i SBB. Man har nämligen i Volkswagen inte velat släppa makten över de här. Så att när man delar ut, eller man låter en viss andel av aktierna då ligga på börsen, som man kallar då för free float, då är det också så att det är en stor risk för dem som handlar i det här, att den huvudägaren då har en annan syn, och att man inte vill släppa på makten. Man har problem när man gör på det viset generellt, och det här sänker värdet ännu mer, och det blir en ond cirkel. Man kan ta Triton, som är Volkswagens lastbilstillverkare, som man då diskuterade att man skulle sätta på börsen, men där verkar det som att man då skulle varit tvungna att acceptera P-tal på ungefär 5, och det är ju alldeles för lågt med tanke på att Triton är den delen som fortfarande går rätt så bra, eller det går bra får man väl säga generellt, lastbilstillverkarna då, alltså det är ju Scania och MAN bland annat, men de här verksamheterna går bra därför att man fortfarande inte tyngs så mycket av den här elektrifieringen. Men man är ju på gång att göra det. Man ska till varje pris göra ellastbilar, fastän det är helt vansinnigt på många, många sätt. Och det är inte konstigt att marknaden då värderar den här verksamheten så skeptiskt. För trots väldigt fina villkor just nu, så ser det inte bra ut på sikt, givet att man fortsätter att driva på elektrifieringen. Den kommer kosta enormt. Så här är det, Magnus, också. När man inte låter marknadsmekanismen ha sin egen gång, så att säga. När man försöker pressa fram en teknik som kanske inte är riktigt mogen, då får man ju den här backlashen. Men ångmaskinen, den tekniken fanns långt innan man valde att kommersialisera.
oftast vet marknaden om sånt här själv. Vi hade ju kunskap om den digitala tekniken efter andra världskriget, efter att Alan Turing hade avknäckt tyskarnas kod Enigma, men man började inte kommersialisera IT förrän marknaden kände att vi har kunskap, vi är en organisation för att kunna göra det effektivt och det finns en marknad som är beredd att köpa och nyttja den här produkten. Där är vi inte med elbilar än. Låt marknaden avgöra så kommer den smyga igång i lagom och rimlig takt. I relation till behovet som kommer växa fram eventuellt då av elfordon. Men när man ligger på politiskt, men återigen den starka offentliga sektorn som har ett intresse av att leda istället för bara sätta ramarna, som Adam Smith en gång sa, nej, den ska leda istället. Den ska leda marknaden, inte bara sätta ramarna. Och då blir det ideologiska överväganden och maktpolitiska överväganden som driver på ekonomiska strategiska beslut, och då går det oftast åt pipsvängen. För de vill inte låta marknadsmekanismerna ta kontroll. Helt sant, och det är så som du säger, det är en väldigt viktig lärdom av det här som man tyvärr aldrig verkar kunna lära sig. Mm. Man fortsätter att göra på det här viset, och det är så att de här företagen har sig själva att skylla till stor del också, därför att de har ju tyckt att det här är väldigt bekvämt att med ett handslag med ett par miljöpartistiska statsråd kunna då få miljarder istället för att behöva sälja på konsumenterna någonting som de kanske inte vill ha. Det är ju jättejobbigt. Och då kommer vi också till problemet för den tyska bilindustrin, varför de har kommit så här långt. Den beror också på att man då inte har haft fullt ut marknadsanpassat tänk i sina styrelser. För i Tyskland så har det sett ut så att fackföreningarna faktiskt har halva styrelsen. Om du då dessutom, som i Volkswagens fall, då är delvis ägda av då en nu ska vi se, Niedersachsen alltså, är alltså näst största aktieägare och har 2 av 20 platser i styrelsen. Tillsammans med facket så har du alltså ett samhällsintresse, eller vad man ska kalla det för, som överstiger vinstintresset som andra vanliga marknadsintresserade aktieägare då egentligen skulle ha. Och det är just det här som man inte vill se. Man vill inte ha den typen av ägare om man ska vara säker på att ett bolag beter sig rationellt på marknaden. Men det här är tyska bilindustrins förbannelse när det har gått så här långt. Ja, dessvärre är det så. Du Magnus, sista punkten. Vem är veckans svabb? Ja, det blir faktiskt, jag hoppas att vi kan ta någonting mer om fördjupning av dollar och makro och guld. Jag ska bara ta det kort, men vi får ta den stora biten senare. Men jag vill ändå bara ge dig en liten hint om varför det faktiskt är riktigt, riktigt märkligt hur låga värderade guldgruveaktier är. Och det är ju därför att vi nu i det här programmet har tagit upp hur högt värderade andra företag är. Där de alltså ligger en större, jag tror att det är en majoritet av svenska storbolag som nu ligger på P-tal över 30. Och mycket få av dem har direktavkastning som ens ligger i nivå med obligationsräntorna, alltså den riskfria räntan. Det är ju helt galet. Men om man då tänker att om man värderar företag så högt, hur kan vi samtidigt ha en sektor som ser ut på det sättet att vi nu när guldpriset dessutom har gått upp, vill jag påpeka igen, vi har alltså guldpriser som ligger för första gången över $2,700 per ounce och samtidigt nya rekord i svenska kronor räknat, eftersom dollarn har ju stigit i förhållande till kronan under den sista tiden, och det betyder att vi har över 900 000 kronor per kilo, och det här är alltså rekord, men det är också gör att det blir ännu svårare att förklara värderingarna av de här guldaktierna.
För det är om vi tar den här sliden första, nu ser inte du den Henrik, men jag ska lägga ut den. Det alltså visar då just hur guldgruvebolagen har gått över tiden. Man hade en botten runt 2001 och sen så steg man så att man i princip var, och det här är en viktig poäng, man gick visserligen ner en del under kraschen och finanskraschen 2008, så gick även guldaktier ner, men man var väldigt snabbt upp igen och man fick en topp under 2011. Sen dansade de här ner till ett streck som man har lite haft som någon slags tekniskt stöd eller botten eller faktiskt tak som ligger då. I princip då sen 2015 så ligger man på samma nivå som man startade år 2000. Och det är inte, man har inte nått över det strecket ens idag, trots att guldpriset då, om man skulle titta på det, så är ju det all time high. Även faktiskt om man räknar i reala termer så är man där. Och om vi då byter slide till cash flow margins per sektor, alltså man tittar hur marginalen ser ut i de här guldbolagen, så har man överlägset bäst marginaler. Man ligger alltså på 40%. Och jag har då tittat på några av de större bolagen. Det finns ju de som är mindre och har på det sättet mindre spridda gruvor och sådär, och därför en lite högre individuell risk. Men de här stora gruvbolagen, och specifikt då Anglo Gold Ashanti som jag tittar på, där har ju guldprisstegringen nu lett till att man, trots att aktien var upp 5% igår, så har den här multipeln som jag pratar om, nämligen hur stora interna värden som finns i det här bolaget, givet att man skulle plocka fram allt det här guldet ur gruvorna till den kostnad man har idag, så har den här multipeln stigit från 14 till 14,5 trots det här stegen. Och det beror ju på att naturligtvis så borde ju aktiepriset gå upp mycket mer än guldet, eftersom man har en hävstång. Men det har den alltså inte gjort, så att den här multipeln, det här, så att säga, man brukar prata om att investmentbolag lider av en substansrabatt ibland. Kinnevik ligger ju där bland annat, och bör antagligen göra det också, därför att man har visat sig oskickliga nu i en lång följd av år. Men här pratar vi alltså om inte bara en substansrabatt på några procent, utan vi pratar om tusentals procent. och när vi då ser att andra aktier av annat slag värderas så otroligt mycket högre, så måste vi faktiskt bli lite konspirationsteoretiska. Det här är inte rimligt. Precis på samma sätt som guldpriset har hållits tillbaka, hålls nu de här aktiepriserna tillbaka, och jag tror att det är någonting som, ja, det måste ändras. På sikt måste det ändras. Och jag tror att det kommer att ändras just därför att det också är så att det finns en strategisk reserv här, som även om centralbankerna hittills har köpt bara fysiskt guld, så tror jag att de är intresserade av att lägga rabarber även på de här fysiska reserverna. Och det såg vi då i förra veckan när ett kinesiskt gruvbolag köpte en guldgruva av Newmont. Och det här är då världens största gruvföretag, så deras kurs påverkades inte särskilt. Men det som var intressant, det var just att kineserna köper det här. Och kineserna har tillsammans med de andra BRICS-länderna ett väldigt stort intresse av att skaffa sig sådana här resurser, givet det man har sagt, att man är på väg att nu starta den här BRICS-valutan, the unit. Och detta kan nu, när vi pratas vid nästa gång, för jag hoppas att jag får ditt sällskap även nästa fredag, då kan det här vara ett faktum. För de har alltså sitt möte nu den 22 till 24, tror jag det var, nästa vecka. Och det är möjligt att man då tillkännager vad man har tänkt sig i de här frågorna. Och kanske får vi då veta att kineserna har ett långt mycket större innehav av guld än vad man officiellt har sagt. Och det kommer kunna ge en mycket, mycket stor effekt på guldpriset.
Sen ska jag då för säkerhets skull varna för att det också kan vara tvärtom, det vill säga att det inte kommer ett sånt här tillkännagivande och att det i sådana fall kommer en backlash på guldpriserna och naturligtvis då även på guldaktierna. Men jag vill ändå påpeka att det här händer nästa vecka. Och det är inte som DI säger i sin ledare att BRICS bara består av de här fem länderna som man då av någon anledning vill försöka få oss att inväga oss i en falsk föreställning om att BRICS är oväsentligt. Utan titta gärna på den här kartan som jag lägger ut. Den visar hur oerhört stor attraktionskraft BRICS har haft. Och de kommer vilja ha med många av de här länderna som nu är i ljusblå färg på kartan i stort sett, ja, större delen av Afrika är med där och det är väldigt många av de här länderna som har stora gruvtillgångar, inte minst. Det här är länder som då redan från början alltså är positivt inställda till BRICS och Kina har mycket stort inflytande ekonomiskt i de här länderna och det är också så att man politiskt har tagit hellre stöd militärt av Ryssland än av USA. Det beror på att USA överger sina allierade på ett sätt som gör att ingen egentligen vågar lita på dem längre. Det är en anledning. En annan är just det att man har insett att man blir tvingade att på olika sätt betala dyrt för det här kompiskapet med USA. Som inte minst har inneburit då att gruvägare i Afrika har fått betala för hedgar och andra konstiga finansiella lösningar som gör att de inte får särskilt mycket över. De här sista grejerna om gruvbolagen nu, det är alltså att de här gruvbolagen är herrelösa. De saknar faktiskt riktiga ägare. De har bara institutioner. Det är BlackRock, Vanguard och en specialiserad förvaltare av just gruv- och liknande mineraltillgångar som heter Van Eck. Och sen är det State Street och Fidelity. Några sådana här. Det är bara sådana som är de stora ägarna. Det gör att vi har stor anledning att förvänta oss att det kommer kunna bli affärer i de här företagen. Det är vad jag tror. Spännande, Magnus. Riktigt spännande. Och jag ser gärna fram emot att vara gäst hos dig och ställa frågor till dig nästa vecka också. Då ska du få förtroende att välja själv vem du tycker är den här veckans Schwab av de som jag då har. Jag tänker mig att Jan Guillou naturligtvis, eftersom jag tycker han är falsk, han är en av dem. Sen har vi den här Solström som borde bli sparkad, men det kanske är Wallenbergs uppgift. Och sen har vi ju då Battelian igen, min gamla favorit, som vanligt, han förnekar sig aldrig. Så att, av de tre, vem skulle du säga? Jag skulle ändå säga, mot bakgrund av det väldigt intressanta världsläget vi är i och USA-valet ligger några veckor bort, Jan Guillou. För han hade möjlighet att skjuta i ett läge där många skulle lyssna. Det debatten han skulle kunna ha tagit, han skulle kunna ge ett svallvågar även utanför Sverige. Varför sköt han inte där när vi har så mycket bevis, när vi har sociala medier som sprider vad som händer, mer eller mindre ett folkmord på palestinier, och lyfta fram det svenska freds förstod för 30-40 år sedan. Att det finns en maktallians mellan USA, globalisterna, Israel som vill få kontroll över hela världen och det här är deras operation i Mellanöstern. Och nu begår de ett folkmord för att upprätthålla detta, sin makt. Och ändå, när Jan Guillou kan skjuta så gör han inte det. Och det är mystiskt. Han är veckans svabb. Ypperlig motivering och jag kan inte göra annat än att hålla med. Det är inte många av oss som får chansen att sitta i TV4s morgon-tv-soffa och får man den chansen då ska man ta den och här hade han en möjlighet att göra någonting för sina Palestina-vänner som han har skrivit så många böcker om hur revolutionär och fin han är. Så när han får chansen så struntar han i det. Jag är ledsen, Battelian. Du hade chansen den här gången. Jag hoppas att det är sista chansen som du dyker upp. Men det finns nog risk för att du kommer göra fler skurksträck. Och du kommer kanske få en inteckning så småningom. Solström. Jag kan bara hoppas som sagt för att Wallenberg gör slag i saken. Och inte bara sitter där och grymtar.
Du har rätt. Och du ska ha stort tack, Henrik, för den här gången. Och ni som har tittat ska naturligtvis också ha tack för att ni har orkat med hela vägen. Eller gillar ni oss, så glöm inte att trycka på gilla-knappen. Följer ni oss så ofta ändå, så varför inte trycka på följa-knappen? Då kommer vi upp i flödet. Det är viktigt. Tack till er och tack till dig, Henrik. Tack själv, Magnus.